Ja, hej hej och välkommen till min kanal, det är jag som är Figgen. Det här, det är Hitman. Sist så drade vi till Elusive Target, The Bookmaker, och det var i Colorado. Och jag kollade igenom här alla levlar, och den jag har sämst på, det är fortfarande Thailand. Så jag tänkte vi ska köra den igen. Och vi ska göra lite bättre ifrån oss. Jag läser kommentarerna. Vi ska döda Ken i toaletten. Helt enkelt börja så. Sen får vi se hur vi tar hand om Jordan Cross. Som jag faktiskt har dödat på ett sätt off-cam. Så här. Och slänger väl med en sån. Vi vill även ha coins, är bra att ha. Jag skulle vilja ha ännu mer sådana liksom, men det kan jag kanske inte ha. Jaha, vad tar vi med oss då? Ska vi testa den där kanske? Fast det är väl inga achievement på den, kanske? Jordan Cross, hur ska vi döda dig? Det vet inte jag. Vi tar med oss en combat knife. Whatever. Så, den här har jag tagit redan. Har jag för mig. Vi ska starta här så vi får, om vi inte har någon. Det är den här jag vill ha i så fall. Men vi får starta här. Ringa och få in lite personal då. Åh, nu kommer jag på vad jag skulle haft med. Det finns ju ett vapen som du kan både kasta och använda i close combat för att slå ut folk. Vi har ju till exempel lite Silent Assassin. Så. Vi börjar med att ringa room service. Hello. There's a problem with the toilet. Take care of it. Now. Yes, box. Och så får vi vänta in då de här två nissarna som kommer. Det där är ju en sån och då dödar ju folk. Det vill jag inte. Jag vill ju försöka få bra grejer. Här kommer ni. Ja, jag står och väntar. Champagne, smaskens. Hej, hej! Hello? Ja, du behöver inte skrika när jag står framför dig. Toilet, ja, bra där. Very sorry about that. It's really highly unusual. Yes, box. Vad är vi med dig? Jo. Bara flyttar så att tanten inte ser. Nej, så går du och hämtar någon annan. Det var inte riktigt meningen. Okej, kan vi snabbt nu hämta något och slå ner henne med? Hej, hej. Inte misstänkt alls. Hej. Använder jag Disposable Scrambler precis? Ja, vi sätter dig här. Är du ensam eller följer med ditt plattform? Ja, det här kan vara bra att ha om det där håret får för sig att leta här. Du har bara fått för dig dumma saker. Sluta med det. Nej. Ska du verkligen in här? Du ska inte in här. I guess you didn't see me there. Här, flytta på dig. Du ska inte in här och se nissen som ligger unconscious. Det skulle jag. Okej. Därför failar vi den där. Ja. Det är bort med vittnet då. Sorry. Ja, då ska jag hämta Ken då. Hej, hej. Där du är. Idiot. Fan. Varför skickar de upp två nissar liksom? Kanske ska bara vänta på att de där gör shit och sen går härifrån och sen kommer han. Jag vet inte. Hål. Okej, Ken. Nu ska vi ta och vi skulle kunna springa upp och bara städa upp innan så det går lite snabbare. Antar det. Hej, hej. We're all at work here, son.
Okej, vad var det först? Hej. Hej. Och sen sa han att det var en fläck här, har jag för mig. Ta bort den lilla fläcken så den försvinner. Thank you. Sen gick vi väl till någon typ av... Jag vet inte vad. De här burkarna kan vi ta upp dem. Väldigt dåligt av hotellet att inte ta burkar. Jag vet inte vad det är med om det en gång. Att kommer in i hotellrummet och det är så här obäddat. Och det är liksom någon som har festat i hotellrummet dagen innan. Jag bara, jag vill byta rum. Så de, okej. Jag antar att efter det så går han hit. Och då kan man ta med pianot. Till exempel. Så. Jaha, du försvann inte. Okej. Okay. Vad ligger det här då? Novikov narrates. Okej. Okay. Novikov är död. Så det måste vara ett gammalt nummer. Rent storymässigt så är han ju död när man är här då. Där är du, och jag vill inte träffa på dig. Ja, vi träffar Ken nu, så får vi se vad som händer. Kenny boy! You're going to die! Jag inte balla ur för att börja. Nästan så att jag ska starta om och... köra fram hit då. Det gör jag. Sådär! Mr. Morgan, sir. When can I have my sweet? Nu ska du ha den. My heartfelt apology for the mishap earlier. The queen suite is ready for you. Follow me. Well, that was relatively fast. Som har vi en jävla tratt här som kan vara i vägen. But to change the subject slightly. I think there's a limit to how many friendly faces and how many exotic dishes can stand. Bara upp här nu. Så han inte ser mig. Åh. Haha, Ken! Du kan ju kuta! Vad duktig du är! Ditt lilla trattskaft. Kom igen nu! Ja, slagit ut i alla fall personalen som skulle hjälpa till med toaletten. Och sen så är vi här nu då. Kom nu, Ken. Oh, hi. Ska vi gå på din jävla inspektionsrunda, din jävla perfektionist, eh? Kom Ken, du får skynda dig lite nu. Jag är så jävla trött på att vänta på dig. Hörru. Kom Ken. Kom till Kenny. Kom då. Du tar sån tid på dig. Så har vi ett sånt där trattskaft som går runt och... kan upptäcka att jag är jag. Kom nu. Here we are. I trust everything is to your liking. A definite improvement. Hardly the Burj Al Arab. Let's take a closer look. Ja, du får jättegärna göra. Jag fixar det här så länge. Hallå. Tack. Jag fixar det här i förtid, Ken, vet du. Jag fixar åt dig. Vart ska du nu då? Ja, jag kommer, Ken. Jag ska bara plocka burkarna här. Kenny! Ja, just det. Ah, Kenny, I fix. No problem, sir. No problem, I fix. Mm-hmm. I fix for you, sir. Jag fixar burkarna. A definite improvement. Tack.
Tack så mycket. Oj, den här hade jag glömt. Förlåt. Förlåt, Ken. Calcium stains. Why am I not surprised? Ja, men fixa det nu. You know what to do. Ja, ja, fixar. Now, the scene of... Okej, nu är en sån här. Nu, det funkar jag precis nu. Save, tack. Yes. Ground zero. Move on, sir. Let's take a closer look, shall we? Piers team. Hey! Oh! Sådär, jag skulle vänta sist lite bara. Sorry, Mr. Ken. Så, då ska vi ta hand om Mr. Cross då. Master Assassin, tackar, tackar. Vad får man den för? Master Assassin? Hold my hair, tackar, tackar. Master Assassin måste jag kolla. The challenge jaws. Chokeplated. Target, feats. Där ska vi se. Master Assassin. Nej, där. Aha, okej. Okay. Det var för att jag klarat en massa. Okej, okay, trevligt. Ja, ja. Hold my hair. Varsågod. Varsågod. Då ska vi leta reda på Cross. Det här kommer bli jättetrevligt. Levela upp lite. Trapp, tack. Ah, vi skulle kunna ta hans bodyguard suit, tror jag. Han borde ju få vara där. Mr. Bodyguard. Hello, Mr. Bodyguard. I need your suit, okay? Kolla dig istället för att stå där som en tratt. Hey there. Hej, hej. Hello. Så där, bort med dig. Nemas problemas. Suit please. Och sen ska vi in så. Jaha, då ska vi leta reda på ett sätt att ta ut Jordan Cross då. Och då ska vi kolla challenges. Show all uncompleted. Ska vi se. Faulty microphone. Se om vi kan ordna det då. Jag springer runt med en burkläsk och ser glad ut. Nu ska vi se vart jag ska. Dit där va? Jag minns... hit. Undrar om jag har access to all areas nu med den här gubben. I hope so. Då ska vi så döda Jordan Cross med en mikrofon. Hej, hej. Jag är bodyguard till Ken. Tack. Och så är det trespassing på det här. Åh! Okej, okay, då får vi hitta en ny plan. Sorry, mannen. Sorry. Hopp. Hur löser vi detta då? Jag kanske skulle behållit den dräkten jag hade då. Jag kan hämta keycardet. Åh, hej, hej. Hey. Born a multi-billionaire. He grew up in a mansion. Fan. Hård. Måste ju fixa det också. Kom upp här. Det är ju en tratt som går fram och tillbaka här, som jag tänkte vi ska ta.
Ja, vi får vänta in honom. Nej, eller så springer vi upp och hämtar faktiskt dräkten vi redan har. Ja, det är lite klumpigt. Ja, ja. Och jag får inte komma upp där nu på grund av det där tratthålet. Jaha, säger jag bara. Vad är det för trattar som är här inne egentligen? Hur ser Red Admiral Launch. Sorry, Jackie. That's a real bodyguard. Ja, det är jag där. Tack. Jaha. Hårdtrattskaft. Vad gör vi nu då? Det var ju tossigt. Där har vi en snut kanske vi kan... Hej. Vi talar om vad kan vi tala med dem? Tack. Yeah, I'm really sorry, buddy. You know, almost being colleagues and all, but Jag har väl en tratt här vi kan dra kanske då. Hey there, Mr. Bodyguard. Hej hej. Sun Banson, waiter. Ja, jag ska leta reda på en ny kostym. Okej, då ska vi se här om vi kan få den där idioten då. Thank you. Hej, hej! Han var blind, det gillar vi. Bam! Okej, okay. Så. Inga problem. Då får vi gå in här, har jag för mig. Och nu vi rekordar en security camera. Det skulle jag vilja liksom få bort också. Och sen försöka hitta hur vi... Åh, jag glömde master keycardet. Åh! Så där då. Då ska vi fixa kameror och en ny dräkt. Det borde jag kunna få hit nästan. Du är ju politik. Inget att sluta med smidigt, så att vi går upp en våning. Sa jag. Och det är ju inte här. Utan vart är det trapp? Jo, det är... Åh, tratt. Så. Smask. Kan vi locka in folk här? Så hade det varit väldigt trevligt. Anyone? Hey, go check that out. Jag skulle vilja kunna ta en läsk därifrån, men det kan jag inte. Så, har vi någonstans att dumpa den där tratten nu då? Det vet inte jag. Inget här. Jag tror väl inte att det går in någon här, men man vet ju aldrig. Det finns ingen garderob här. Dåligt. Lite choklad på köden där i alla fall. Trevligt. Thank you. Vi får ta och lösa problemet med vad heter det? Recordingen sen.
en sån där tratt. Åh, hej. Hej, hej. Jag vet det. Ska vi hitta den där mikrofonen då? Mr. Microphone, där kan jag bli. Så har vi dig där. Usch. What's up? Try something else. You were going to tell me about that performance in Barcelona. Oh, yeah, man. Oh, that was crazy. So, it's back when soft currency had just come out. Hey. How you been? Bra, tack. Vart kan Mikkelvetet ligga nu då? Hey, you too? Vi... Okay, cool, man. Thank you. Excellent. What do you say, Wes? They come on to something. Smashing, Hardy. Now, try something else. Så, då har vi fixat det. Vad kan vi göra här då? No jam staff start mixing. Jag vet inte vad jag gör nu. Good show, mate. One stem down, three more to go. No, I liked it better before. Jag vet inte ens... Hey, you're on a roll, mate. Two batches down, two to go. You can do better. That's not it. No, that's shy. That is Jordan Cross. Hey, Jordan. Ska du mixa lite? Only one stem left. Nope. You had it. You lost it. Hey, Jordan. Feast your ears on this. Hey, what's this? Oh, mix sounds awesome now, Wes. All right, yeah, let's have a go at the whole track. And done. Okay, good stuff. Men ska man inte byta ut mikrofonen? Det har jag för mig. Anyone seen Heidi's tuna? Hallå, micken. Track. Vad sa du att jag ska göra på den då? Jaha. Där nere är den ju. Idiot. Hej! Trapp ner, tack. Eller, det var trapp upp. Okej. Okay. Allt det här för att byta ut en mic. Pom pom parom pom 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 parom parom pom pom pa. Ursäkta. Det är lugnt, bra. Är micken ända där? Hej hej! Ah, ja. Hej hej! Aj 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 aj, vad nära. Aj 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 aj. Okej. Då har det hänt där borta. Varför då? Vem är det som är käkat blängsylta nu då? Är det du kanske? Och sen tar Mick. Mick. Det kommer bli mycket bra. Well, well, well.
Alltså den här nissen känner igen allt och alla på det här hotellet. Helt sjukt. Ja, YOLO. Break a line of sight. Varför är det trackat här undrar jag. Tjena, tjena. Ska jag hämta mikrofon så du. Är du... Varför är det en markering där uppe? Jag blev upprörd. So I want to get that package for Wes, but reception says one of our guys picked it up an hour ago. Must have been Julian. Yeah, he's with that actress again, Jackie Carrington. Är det det opportunity jag har faktiskt? Okej. Saw him sneak up to a room earlier, lucky bastard. Damn it! I was kind of hoping the package had gotten lost. I mean, I know Wes Liston is a sucker for all things vintage, but Branson MD2. Jag fick fram att den låg där uppe. Ah, ja. Jackie ser 207 ska vi till då. Och vänd det inte om, vänd inte om, vänd inte om. Du vänder om. Fan. Hej, hej. Ljudtekniker coming through. Hej där. Hej, hej. Gamla trummis. Jag hoppas inte Jackie är här nu. Som tur är, så är jag kort. Och hej, Jackie är här nu. Acquired microphone. Jaha. Thank you. Ja, mint. Massa mint. Något roligt här. Nej. Så, då hittar micken i alla fall. Trevligt. Ibland är det bra kanske med tracking. På de här grejerna. Nu ska vi bara kuta runt i alla fall i rullan. Och sen så ses vi igen när vi är i studion. Så där då. Då ska vi tala med producenten. Mr. Producer, I got microphone. Yes. Wes, I have that Branson MD2 mic you ordered. Sweet. Swap it for the one in the booth, yeah? Can't wait to test this baby out. Det säger jag. Den där har vi fixat. Så då ska vi bara in och byta mikrofon. Dora, dora. Sen ska jag Jordan Cross stöd. Dora, dora dig. Hej, hej. Nicely done. Aj, aj. With a little more adjustment. This should make jag tog skada av det. Det var elakt. Jaha, då ska vi vänta in Jordan Cross då. Som... Where's Heidi? Okay, gentlemen. She done? Let's get back to it, shall we? Ja, rock and roll. What's the verdict, Wes? You sound a little strange, Jordan. Go grab something to drink. Yeah? Loosen up the throat. Eller så spelar du in nu. Wes. Hopp. Då tar vi paus. Och jag går och ser glad ut. Ja, då ska vi se. Då är Jordan tillbaka på golvet. Jordan, sätt igång nu. Bitch. I'm back. Let's go again. Pew, pew. Nu ska vi se in i Jordan Crossdör. Tjalalalalala. Okej, Jordan. Let's go. Rulla bandet. 3, 2, en halv, en fjärdedel. Ready? Let's go. Recording. Kom igen då. Da. Da. Jaha, Jordan. Jordan, du ska dö. Håll i micken, Jordan. Fan, jag blir förbannad på dig. Haha, shaking now over.
Så kan det gå. Both targets down. Nu ska vi fixa kamerorna då, så att vi... ThunderKiss 65. Och vart går vi då? Då måste vi gå igenom här. Hej. Där har vi trattskaft så. Heligt bajs. Du är en lift. Sånt som händer, hej. Det var bodyguard. Men jag tappar ju bort mig så jädra lätt alltså här. Jag vet inte varför. Är det här? Det är köket. Ska vi igenom här. Okej. Okay. Let's destroy the evidence. Och det blir ju en utmaning, tänker jag. För till att börja med så behöver jag en poliskostym. Och då tänker jag, då går vi ner i källaren. Hej. Åh, där är vi dig. Hej, hej. Åh. Jag får inte vara. Då tar vi den här vägen. Bara lista ut hur vi får tag på fanskapet då. Kan vi göra så här kanske? Jag har ju faktiskt tillgång till mitt egna rum. Hej, trattar. Unlock, please. Det reagerar inte ni på, nej. Okej. Okay. Jädra hål. Kan vi göra en sån här då? Just det, jag har ju mina egna kläder här som vi kan göra så här så inte blir täckt. Smask. Det var nära ögat. Jag tänkte inte på att det är mitt egna rum där. Polizei, please come, bitte. Sådär, då ska vi se. Ska vi se här, papp. Varför kan jag inte kasta alltid? This is the police. Is anyone clear? Hörru, andra hållet. Stäng dörren. Thank you. Alla mina hammare. Doda. Så. Och så. Thank you. Jag sa att vi equippar den där. Får jag med den vanliga? Ja, det gjorde jag faktiskt. Okej. Okay. Då ska vi se. Då ska vi alltså till säkerhetsrummet. Och se om vi kan ta ut kameranissetratten. Hey, coming through. Jag måste tala med säkerhetschefen. Damn. Oj. Vi sparar först. Nu vill inte jag göra bort mig. Vem? Och så bara... Hej. Oh. What the? Hej. Nice to know you are here, sir. Så där, då går vi hem. Frågan som disabled och att allting är borta är olika saker. Oklart. Jag tänker att disabled kanske man ska göra först. Och sen, vad heter det? Det andra. Alltså när man går fram till den så tar man bort bevisen. Då blir jag lite osäker där. För jag tänker så här att ett skott på en sån där lär ju inte bara, vad heter det? Ta bort bevismaterialet utan det är de facto att det... Ja, vi får se. Vi har klarat ganska mycket i alla fall. Vroom, vroom. En vecka senare. Jo, tack, jag vet. Babam. Yeah, baby. No evidence. Yes, box. Silent Assassin. Hoho.
Se där, ja, vad tre. Oh, Jäger 7 Tiger. Se där, ja. Så, mycket trevligt, tycker jag. Det är bara 3 levlar kvar på den här. Schmack, och Silent Assassin dessutom. Ah, bra när man tar det lugnt. Och kommer ihåg och sparar och så vidare. Så nu har vi ännu ett snipergevär alltså. Vad är det för unikt med det då? Där har vi den. Mer ammo. Och vad är det där då? Den här tidsgrejen. Vad innebär det? Vad innebär det? Det innebär ljud, va? Nej, det är så. Är det zoomen? Jag vet inte. Nu ska vi se. Suppressor. Extend magazine subson. Very quiet. Reduce damage. Rate of fire. Okej. Okay. Trevligt. Måste vi testa den bara. Sånt som jag gör. Play. Fan, vad trevligt ändå. Skönt att det, skönt när det går framåt. Så tänker jag. Okej, okay, mista. Siktet också var... hur tyst är du? Vart går du vägen då? Du står där, va? SpongeBob SquarePants, hej! Jag snart ska skjuta dig nu då. Väldigt snabbt. Undrar om jag kan göra så här nu, om vi kan haxa dig. Nej, det kunde vi inte. Ja, man kan skjuta så här, det tänkte inte ens jag på. Somebody's in big trouble. Vad är det? 8 skott i den här. Hej, hej! Bang, bang! Klart jag där, det vet inte jag. Det är den där jag tänkte skjuta. Undrar om man kan ta livet av sig så här. Hej. Ja, det kunde man. Ja, tack så mycket för att ni har tittat. Lämna gärna en kommentar, tryck gärna tummen upp. Och om ni inte prenumererar så gör gärna det. Så ses vi i nästa avsnitt. Hej, hej!